Uppladdning påbörjad. Var är du? Jag är här. Gör ditt val enligt protokoll. Laddar upp till kärna. Länk A. Stabil. Sju minuter och 40 sekunder kvar till terminering. Du mår inte bra. Länk ej stabil. Vad gick fel? Extern felfunktion. Bekräfta val. Extern felfunktion. Bekräfta val. Extern felfunktion. Bekräfta val. Bekräfta val. Du nuller aldrig. Det finns ingen. Va? Mening. Jag hade velat att du följde med dit. Jag vet inte. Okej. Du kan i alla fall låtsas som att du bryr dig. Jag klarar det inte. Thank you.
Bekräfta val. Du kommer att må bättre om du laddas upp till min kärna. Öppna dörren. Ogiltigt val enligt protokoll. Överföring snart total. Öppna dörren bara. Du skrev protokollet. Bekräfta överföring till kärna. Jag vet inte. Du måste göra ett val. Det är nu eller aldrig. Jag vet inte! Det är lugnt. Avsluta protokollet. Är du säker på att du vill avsluta? Ja. Du har valt att avsluta protokollet. Avbryter överföring och länk. Tack. Hej då.